Är det sista rundan? Nej, näst sista. Samuel kommer aldrig ta det. Det här var det sjukaste jag varit med om. Alltså. Nej, jag mötte Sundin en gång. Ja, jag vet. Ja, fan vad kul det var alltså. Fast du var inte med. Jo, det var jag visste. Nej, du var inte alls med. Vad är det? Nej, det var jag, Alpsik och Samuel. Vad kul det var alltså. Ja, men då späckade jag. Jag hade skitkul då när jag späckade. Då kör vi hit. Död mid. En är 40 minuter. Fabian Gela hade fel. Shit, korten. Ingen går benen med dig. Ja, de är... Ja, flera mid. Jag lägger en flash. Flasha. En är låg, minus... Pantar bakom. Bra. Alltså, jag kan få ace. Antiken. Jag sitter på fett fel på skolan. Alltså, oh my god, jag fick alla HS den rundan. Det här är fan highlight miser. Nu har jag äntligen en ny kniv, så nu kan inte ni klaga för mig. Alla som hatar mig, min dotter. Fan, vad kommer min Nova i pall alltså? Fan, jag orkar. Han var ju där. Okej, jag har en utmaning, Samuel, till dig. Ifall du lyckas fånga den här pippisaren, den första så här fångsten, då får du en peng. Okej, redo? Ja. Han tar ditt vapen. Det är en KP. Alltid för kort allting. Det är jobbigt att säga den där, 90. Alltså, NT, jag pallar NT, pallar inte. Men vänta nu! Adrian, vad gjorde du? Nej, sköt inte! vänta, funkar musen? Han drog mig någon smoken. Vad gjorde du? Han var där short. Ja, sorry Adde, jag var lite såhär, hade ont i benen. Ta den, 3-2-1. B-hus. Vad fan dog jag av? Vad gör han? Varför skjuter han mig? Varför sitter han där och snackar? Vadå, eldar de dig eller vadå? Nej, jag förstår inte. Nej, men alltså jag... Jag fattar inte vad grejen är. Höger hand. Oh shit, vart var han ens? Jag tänkte liksom att jag måste hjälpa dig. Jag kliar mig på ögonen medan jag sköt honom, det var lite försök. Ja, men nu har jag... Ta bara du, CS! Nej, alltså... Minus ett? Ja, men det är... Hur fan då? Oj. Han var bra på spelet. Han missade alla skott. En av mitt. Nej, nu vill inte jag mer. Måste jag göra. 99, alltså 73, vad fan! 99, 73. Ja, men det är samma sak. Ja, jag orkar inte. Just det som Adrian brukar göra, han tar händerna framför ansiktet såhär. Hallå! Kolla Melke, kolla på insidan, please. Smoke! Flashback. Samuel. Will you still love me when I'm no longer... Det var någon som pratade med mig. Men hur fan visste han det där? Jo, eller? Jag bombis. Adrian! Vänta lite nu! Bomben var här, man! Han knyckte den! Nej, där var den. Korta! Ja, va? Men kom igen då. Men han deffar då. Deffar i smoken typ. Han deffar ju, kolla han deffar. Ja. Alltså, det är death season. Hallå? Deffan. Nej, men alltså, han typ såhär, inga carbs liksom. Bra där, Samuel. Ja, men jag, någon viskade... Köpa. Det fanns aldrig köpa något. Jag behöver göra allt jävla jobb. Jävla Felixson! Men vad? Döden. Ligga med skaffan! Ja, grabbar, det blir flash season nu. Nej, men Adrian! Vänta, slängde du? Jävligt korta. Vänta bomben då. Jag gör det. Nej! Det är pitchkillen här runt hörnet, jag tar honom. Men Samuel! Nej, sätt inte på mig! Han var i kitchen. Som det är syr, en ekohejs, kan du? Ge mig en ekohejs nu, för fan. Jag vill säga att en ekohejs gick 40 kills och kickade mig. Åh, stjärna till mig. Nej, det där är fel! Dude! Såg han annars på... Nej! Åh, T-spawn! Ja, Hampus, du får hjälpa mig. Jag har ett HP. Han är här! Han är Pallas! Alltså, hur fan kan han komma upp? Ska jag sätta mig på det bästa stället? Ni alla vet att du kommer upp där på hyllan. Kolla, han skriver ju allt jag gör! Ja, det är du. Nice. Nej, de pushar slow. Oh shit. Du, det var typ tre personer. Oh. Whoa, Samuel into your sudder. Han är bara lite till vänster. Den one tap god är verkligen av honom. Nej, vad? Alltså, hur kom han fram så där snabbt? Var det någon såg det där? Vänta lite nu. Hur överlevde du det här? Stopp. Skin med dig, Sapp! En till! Du satt på mig direkt i ryggen. Oj, jävlar, han var där! Djungel! Du fick en till Asimo! Nej! Seus på sista! Jag skiter i vad ni tycker. Sus! Jag ska stanna i hand. Det är sista rundan.
Nej, näst sista. Samuel kommer aldrig ta det. Kör då. Tappar. Kom igen nu. Visa att du har stake. Om han gömmer sig här uppe. Men alltså, vad dålig det är. Alltså, wow. Har du inte VH eller? Men vad dålig du är. Jag drog 94 på honom. Nej, det gjorde jag fan inte. Jag kan bita fram. Ja, men han är där, Så sant. Om inte röra med syssa, jag lovar. Vi kör ifall du rör samma, för jag har ingen sus. Nej! Ja, kniva. Det är bara att slänga bort vapnen. Det är bara vapnen. Hampus. Du är dålig som försöker. Träffar. Ja, verkligen. Kom, han går! Han går där borta! Vad fan gör han? Nice! Han går ju där borta, han står där! Predator! Ja! Såg en hagelgevär i forest, är det bra? Yes! Jag var den enda i mitt lag som fick något. Det var typ fucking sämst i laget.